alltså det var som jag sa tidigare, efter det här, när man håller på där inne i stan, kickers-grejen och du vet, jag började baxa och jag blev bra på det där och fick bekräftelse, så jag fortsatte och pengarna kom in i bilden också. Vi snodde en massa datorer, processorer, minnen och allt sånt, och det gav pengar och det gav status i den här orten, världen och stanvärlden, så att man bara fortsatte och pengarna, blodad tand. Precis. Och så liksom det bara blev en eskalering. Det blev alltså mer och mer avancerade brott och det blev nästan som en karriär liksom. Mm. Att okej, nu ska jag göra det här för att jag måste ta det till nästa nivå. Och till slut så kommer man till en nivå där okej, nu kanske väljer man fel här. Att man tänker att jag måste bygga upp mig. Mm. Och då det var så här att jag lyssnade på en vän till mig som sa att en vän behövde hjälp och du ska bara göra det här. Mm. Och nästan motvilligt så ställde jag upp och sen så räckte det med ett litet misstag från en annan person och då blev man inblandad i värsta soppan. Värsta soppan. Och då blev man tvungen att, eller jag blev erkänd att jag är tvungen, och det var så att man är tvungen att löpa linan ut då. Ja, precis. Och det var det vi gjorde och det gav ju ringar runt. Det gav ringar på vattnet och någonstans så hände allt det som hände. Jag var ju med Janne, han åkte in på det här 10 år och sen blev vi Kova mördad och sen var det lite någon mord till och skottlossningar framåt. Ja, det var ju ganska en upptrappning av mord. Jag menar, det var skottet på Joksa som Janne liksom blev dömd för 10 år och i Finland eftersom han var under 20, skottet på Solvalla. Och sen Kova på Broder Tuck. Och så. Hur, om vi liksom någonstans försöker knyta ihop allt det där röriga utan att få gå in på för mycket detaljer. Hur kände du den här känslan av att vara en jagad man? Hur var det? Var det liksom... Nej, det var en helt ny känsla. Det blir som att alltså, när man ger sig in i en sån spiral av våld och så. Då, alltså, när någon har mördats, då blir det en helt... Det blir som att själen blir smittad på något sätt och då livet inte sig lik. Nej. Det var så jag kände. Alltså när den första dog, då tänkte jag så här, mitt liv, den kommer aldrig bli sig lik. Nu har jag klivit över en gräns. Mm. Så det kändes så att jag levde i någon sorts vakuum. Mm. För att jag kan förstå vad du menar. För 2001 så satt ju du och jag på Storboda tillsammans. Mm. Och det var Twin Towers också. Just det. Det var när Bin Laden och gänget klippte de här två tornen. Och någonstans, du var determinated. Du vet, du var mer fokuserad på ett annat sätt. Mm. Men fortfarande killen som alla tyckte om. Mm. Hur hanterade du de problemen sen när du kom ut? För att sen kom du ut och då hamnade ju vi någonstans ett år innan Arlanda. Mm. Men jag kommer ihåg, jag sa att jag skulle göra Arlanda. Jag hade det i planerna, så jag skulle ut och göra det. Det var det som var planen. Jag hade redan fått själva jobbet och så. Mm. Så jag satt och kollade på Dagens Nyheter efter bostadsrätter. Du kommer inte ihåg, jag kollade, den här kostar 4. Ja, jag kommer ihåg. Så jag var ju redan, jag ska göra det här och jag ska ta mitt liv till nästa nivå liksom. Mm. För nu har jag riskerat mitt liv. Och... För du visste att Arlanda skulle gå hem? Ja, jag tror jag gav allt. Du var inte ens tveksam till det, utan du var helt säker. Nej, det här fixar vi. Det här fixar vi. Jag hade den här rutinen. För jag hade kört smash and grabs och baxat och sprängt kassaskåp. Så rutinen fanns. Mm. Och jobbet var inte så svår i sig. Alltså, den var bara fräck. Den var fräck, ja. Men svårighetsgraden, alltså jag tycker... Och att få ihop den här konstellationen av medbrottslingar. Nu använder jag ordet medbrottslingar för det är ju exakt det där. Ja, att få den här konstellationen av killar som liksom var med på det här löpet. Var det svårt? Fanns det liksom någon tanke att det här... Nej, för att teamet som vi körde på, alltså det var teamet som vi hade kört på många gånger tidigare. Mm. Så att vi var ju redan inarbetade med varandra. Mm. Så att det var egentligen inga frågetecken runt det. Var inga frågetecken det var, vi tog in en kille, men han skötte sig ändå, för han var en nära vän som vi hade gjort andra. Han var med under det här kriget med Joksa och han hade skött sig bra, så jag visste att han kunde genomföra en sån grej. Han kunde genomföra en sån grej.
Okej. Hos oss på Dialogis så har vi ju en grej som heter mötet med dig själv. Och i mötet med dig själv så handlar det om att vi gör en illusion av att man möter upp sig själv i den tiden där man är. Mm. Och då så ska du få berätta för dig själv. Tjena Leo, hur är du som person? Hur skulle du förklara dig själv till dig själv vid den här tiden? Okay. Jag skulle säga till honom, tjena Leo. Du är en jättesmart person som kan använda din hjärna kapacitet och din sociala egenskap till att verkligen bli en bra människa, alltså en utbildad akademisk människa, men du måste bara titta. Så får du vetskapen om att man har iscensatt att du ska mördas.